Filip Angeldal, mycket prat här om Spanien idag när ni har samling. Vad säger du om dessa turer i det spanska laget? Det är väl, ja, men väldigt förvirrande, och jag vet väl inte så mycket mer än er, utan man läser mycket i tidningen och det är lite fram och tillbaka, så ja, men man försöker hålla koll på senaste uppdateringen. Vad tycker du om deras kamp? Det är ju någonting som har gått fel, det märker man ju, och jag tror att det är väldigt jobbigt för dem mentalt, för att tacka nej till landslag är, ja, men det är inget man vill göra som spelare för att representera sitt land. Ja, men är det roligaste och finaste man kan göra, så jag tror att det, ja, men måste vara någonting allvarligt som, ja, men ligger där. Tycker du det är rätt att, om man tycker att något är orättvist, hota om bojkott? Om det är det som krävs för att det ska ske en förändring, så tycker jag att de ska göra det de tror får bäst effekt av. Och jag tror att det har tagit väldigt lång tid för dem till att kunna nå en bojkottning. Och om det är det, den vägen de vill gå, så sätter jag dem i det. Nu tycks det ju ändå som att de har en trupp. Bland annat är en av dina lagkamrater i Manchester City uttagen. Har du pratat med henne? Nej, inte så. Jag fick reda på att deras trupp hade släppts nu under träningen, så jag har tyvärr inte hunnit kolla på deras släpp. Men är det någonting ni har pratat i klubblaget om? Jag har såklart snackat med henne fram och tillbaks, men det håller jag mellan oss två. Hur mycket påverkar det era förberedelser att det är ändå lite ovisst hur det blir? Men det är klart att det är mycket snack och blir det match eller inte, men vi har all fokus på fredag och vi kommer förbereda oss att det är match, och jag ser inte att det inte skulle bli det, så ja, man ser bara fram emot det. Ni kommer hit som världsetta, hur mycket betyder det för er? Såklart jätteroligt att vara världsetta, och nu möter vi världsmästarna, och det är här i Sverige, så ja, men det kan inte bli roligare än så.